Det var en uppspelt Jean-Claude Juncker som hälsade deltagarna i toppmötet i Riga förra veckan välkomna. Först fick EU-kommissionären Cecilia Malmström en liten tillrättavisning. Sen var det dags för statsminister Stefan Löfven att få en örfil. Och på den vägen fortsatte det. Sen skulle slipsarna jämföras. Och Ungerns premiärminister Viktor Orbán kallade Juncker helt enkelt för diktatorn. Och det franska tv-programmet Le Petit Journal sammanfattade mottagningen så här på 20 sekunder. Le dictateur arrive, dit-il, et le voici. Bam!